We're not here to tell you what to do, but subscribe our channel, leave a comment or two. Watch the videos from our everyday life. Welcome to the House of Wise. God dag YouTube och alla YouTube-tittare, följare eller vad ni nu vill kalla er. Vi hade en trevlig dag igår när vi grillade oss min gamla barndomskompis Mr. Fritz, som vi kallar han. Och ja, man var väl lite, kände sig lite sliten i morse, men inte bakfull. Så att, men vi hade roligt i alla fall. Och just nu så håller frugan på att boka tvätttid tills i veckan, så hon har något att göra medan jag jobbar. Och ja, nu ska jag inte prata för länge, för att min lilla syster tycker att de här intronerna brukar bli på tok för långa ibland. Så att ja, vi fortsätter dagen efter detta klipp nu. Guess what? We're at the playground again. So hubby's going to play as usual. Sluta kalla mig hubby. Det låter så löjligt. Men du är ju min hubby. 'Cause I'm a man. Aspen heter det. Ja, men nu kanske jag vill säga happy. That's all for today. Visa din nya fina tröja. Du och din svägerska köpte likadana. For those of you who noticed that my sister wore exactly the same shirt last night. That's where we're moving, in this apartment there. We're just walked by the apartment building where we're moving in 2 weeks. Yes. Ish. We get the keys next week. Yes. Good day, god dag, guten tag. Dagens middag blir fyllda paprikor, fyllda med köttfärs och fetaost. Till det serverar vi couscous. Men för att maten ska bli extra god så förbereder vi först en liten sommardrink. Alkoholfri förstås, då det är söndag idag och arbete imorgon. Först så tar vi ett lagom stort glas. Sedan så ska vi ha lite mangojuice. Se till att skaka om flaskan ordentligt. Öppna och häll upp. Det blir ungefär lagom med mangojuice. Och sedan så tar vi sockerdricka. Häller upp det en liten bit till ungefär där. Det här borde räcka och bli alldeles utmärkt, men som en liten extra twist så har vi lite energidryck. Och vi kör Power Kings sockerfria. Smakar betydligt bättre än Red Bull. Bara en bit. Så. Och sedan för att göra det lite extra roligt så kan man ju alltid ha ett litet paraply eller ett sugrör, men vi kör det som det är. Så, botten upp. Det var gott. Good. Yummy.
If you think our channel is the thing for you, there's not really much you should do, but subscribe and comment, show us you got class, or Mrs. Weiss will whoop your ass.